och gulliga, äckliga unga, utan vi snackar riktiga värstingar. Jag menar, Backyard Babies! Ja, det är Kalle, men det vet vi. Har ni lägg?
97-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 
Thank you.
Okej, Kristianstad, mår ni bra? Ja! Mår ni bra? Ja! Härligt, det är fint väder. Okej, den. Låt få en platta som släpps 13 oktober. En låt vi kallar för Subculture Hero. Låt här. Yeah.
Det är precis som sagt släppte en EP som heter Knockouts. Wireless Mind. Vänta, ska ni få se. Det är massor med bra koda band med här och det är ju så jävla... Så har de en fika.
dricka eller? Diesel and Power! Den här låten handlar om tuggummi, så har den här med så det bara funkar för honom. Den här tillhör är Jocke Knutsson, fan ser ut som en jävla hippie. Yeah.
Det ser jag tack, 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 tack. You believe that I'm gonna die, and I'm gonna drive by 100 miles to summit. I'm flying circle with a super smile. Killer, you can't stop. Can you put it on a yard and send a bill to now? Well, all I have the heat business is going to smell goes. Just a few lines.
Jag töjer dig lite ute.